svenska 90-talet kommer tillbaka till Stockholm för tredje sommaren med en rejäl dos nostalgi. Danska Agwa, svenska Dilba och Robin Rath och amerikanska Brian McFadden dyker upp. Don't worry, be happy. Det här är musikplats. Hej, hej och välkomna till veckans gig här i Musikplats Stockholm. Musikplatsen, vårt livemusikprogram som vi kör varje fredag här från Radiohuset i Stockholm. Live i P4. För 10 år sedan, ganska precis, så tog karriären en rejäl fart för Ida Wiklund. Hon tilldelades Ted Gärdestad-stipendiet och i samma veva så vann hon P4 Nästa. Och den tävlingen som var i Uppland då, som hon tävlade för 2009. Sen länge bor hon i Stockholm och på senare tid så har hennes musik hörts mycket här i P4-kanalen inte minst. Och idag så ska hon göra några av sina sånger live för oss här i programmet. Så välkommen in på scenen, Ida Wiklund! Fiskar kan simma, fast havet är djupt. Alla vill vinna, det tar aldrig slut. Ta emot mig. Och humlor kan flyga med vingar så små. Berätta det för dem, och vad händer då? Fiskarna gör, men ett skrik under ytan är det ingen som hör. Men om du skulle se mig sjunka, om du skulle se mig drunkna, så gör ska gå. Jag går emot strömmen som fiskarna gör, men ett skrik under ytan är det ingen som hör. Men om du skulle se mig sjunka, om
Tusen tack. Hej. Vad kul att vara här. Sommaren kom som vi väntat på. Vi skulle åka långt, långt härifrån. Festival på en sommaräng. Flera tusen till hade kommit ända hit. Men där i havet av människor såg jag dig komma närmre mig. Du gav mig din hand, jag tog den. Du gav mig ditt ord och jag trodde på det. Du ropar mitt namn, jag svävade högt över molnen där i din famn. Men den sommaren försvann. Vad hände sen? Jag såg dig aldrig igen. Du gav mig din hand, jag tog den. Du gav mig ditt ord och jag trodde på det. Du ropade mitt namn, jag svävade högt över molnen där i din famn. Men den sommaren försvann. Strålande. Tack, Ida Wiklund. Ida som är gäst på musikplatsen den här fredagen. Och hon har gjort jättemycket, som jag sa inledningsvis, här i P4-kanalen på senare år. Mellan dröm och verklighet har gått mycket. Och nu på senare tid också Tid att leva. Båda de här låtarna kommer lite senare sen i den här direktsända showen från Studio 4 Radiohuset. En gång välkommen hit. Tusen tack. Hur känns det? Jättebra. Ja. Som en dröm. Härligt. Ja. Härligt. Publiken ser ut att ha det ganska bra också, eller vad säger ni? Ja!
Härligt. Hur kom det så att du började med, hur började du med musik? Hur kom den här grejen in i ditt liv från början så? Ja, nu eftersom vi står här i radiohuset så kan jag ju dra en liten anekdot. Det är nämligen så att mina föräldrar träffades här. Jaha. Och sjöng faktiskt i kör här i Studio 4. Är det sant? Så att jag så jag låg faktiskt i magen här. Du har varit här ett väldigt tidigt skede i karriären. För 30 år sedan. Nej, men gud, ja. Vad kul. Men vad var det för någonting då? Det var tv-kören. Mamma och pappa får nog berätta mer om det. Men okay. De är de här idag eller? Ja, de sitter här. Ja, härligt. Välkomna tillbaka. Så att det började väl någonstans där i magen. Och det kändes bra? Det kändes jättebra. Ja. Sen har det bara rullat på och jag har väl sjungit sen jag var jätteliten. Liksom. Så det med att det började för 10 år sedan, det är liksom... Precis. Men det tog väldigt fart för 10 år sedan då, kan man säga. Ja, när det här med absolut, stipendiet kom och det var P4 nästa tävling där och då. Liksom precis. Sen, det hela uppmärksammas mer och mer. Sen för mig är väl 2016 ett sånt där år där det verkligen tog fart för mig. Var det då mellan dröm och verklighet kom, va? Ja, exakt. Ja. Radio och tv och sådär. Precis, precis. Hur är det att liksom få fart på karriären? Ja, på men det är det man har drömt om. Ja, man har ju slitit i några år liksom, så att det är det här man har längtat efter. Så jag är så tacksam och glad att jag är här idag. Det är ju en... Det är en genre du verkar i som är väldigt etablerad. Det är många som har trampat trampat upp många vägar i den här genren. Hur har du gjort för att liksom hitta ditt eget uttryck i det här? Ja, det kämpar man väl med hela tiden. Man vill ju utvecklas också i sitt sound. Men jag har ju alltid lyssnat mycket på Kent och Winnerbäck när jag var tonåring. Så att, det är mina stora inspirationskällor. Okay. Och sen, jag började ju lite mer med visa, kan man säga. Men sen träffade jag lite folk som var lite mer så här pop-tänk, kommersiellt. Så då blandades det. Mm. Mina fantastiska producenter som jag jobbar med nu formar ju mitt sound och mina singlar här. Mm. Så att jag har ett bra team. Vad är det som är på gång framåt då, om man säger? Du har ju dykt upp låtar. Ja, nej, men mer låtar ska det ju bli såklart. Ja. Och mer livespelningar runt om i landet och kanske andra länder. Vi får väl se. Jag hoppas att få spela mycket bara. Ja. Och spelar gör du tillsammans med fantastiska musiker här på scenen? Ja, premiärspelning med dem här idag. Okay. På bas har vi ju Andreas Unge. Och på piano har vi Jesper Nordenström. Och det är mäktiga instrument de trakterar här idag. Ja, de är fantastiska. Ja. Vilka proffs alltså. Ja. Instrumenten och musiken. Ja, nej, men vi har bas och sen den stora flygeln här som har rullats in dagen till ära här på scenen. Vi ska få mer musik nu naturligtvis. Vad kommer för låt nu? Nu kommer en låt som heter Ge mig luft och ge mig vingar. Och den kom till En sömlös natt. När man kände prestationsångest. Som jag tror att många kanske kan känna igen sig i. Då får vi höra hur den låter här nu på musikplatsen. I direktsändning uppträder Ida Wiklund. Måste ta mig ut, ge mig luft och ge mig vingar.
Tusen tack. Vilken fantastisk publik ni är. Nu kommer en låt som handlar om min kära systerdotter Tindra som gick bort i cancer när hon var 6 år gammal. Tid att leva heter den här. Den är till dig Tindra. Hoppet som tänds igen i väntan på sanningen får mig att våga och tro. Tro på livet och kärleken, på att allt ska bli bra igen. Liv ska få växa och gro. Men när det försvinner, när månader blir till dagar, när vi inte hinner, när vi står ensamma kvar, släppa allt och leva ett tag, bara du och jag. Det ska bli bra. Om du inte orkar, då andas jag dina andetag. Det ska bli bra. Dörrar som stängs igen i jakten på friheten får mig att tvivla och tveka. Tryggheten, vad menar du fyller 5? Vill bara att du ska få leka. Men dagar försvinner. Men var inte rädd, jag ska hålla dig hårt. Vi kan väl släppa allt och leva ett tag, bara du och jag. Det ska bli bra. Tack så jättemycket. Ida Wiklund med Tid att leva där, alltså en oerhört stark text som ju går rakt in i hjärtat och som publiken, musikplatspubliken, tog åt sig när den var med i vårt låttest i november när den släpptes den här singeln. Då röstades den fram till den bästa i det testet. Förståeligt. Tack så mycket för att du kom hit idag, Ida, och avrunda konsert här nu med låten Mellan dröm och verklighet som spelats så mycket då här i P4 de senaste åren. Tack publiken för att ni kom till musikplatsen idag. Hoppas ni får en trevlig helg och så hörs vi igen nästa vecka. Då kommer Money Brother hit. Men nu alltså en sista låt från Ida Wiklund och hennes musiker. Tveka men göra ändå.
som att tvivla och famla omkring. Man ser ingenting. Som att känna allting på en gång och samtidigt sjunga sin favoritsång. Som att vara säker på till vilket håll, sen förlora kontroll. Som en kamp mellan dröm och verklighet. Jag ser i dina ögon att du vill men inte vet. Man vill vara säker som solen går upp och ner igen. Som en evig kamp mellan dröm. Som att vinna men samtidigt förlora sig. Det är som att våga men ändå vara rädd. Som att vilja vara osynlig men ändå sedd. Som att låtsas men ändå vara sann. Man gör allt vad man kan. Som att bada med kläderna på. Man lurar sig själv att det är lättare då. Man vill skrika men ändå vara tyst. Som en kamp mellan dröm och verklighet. Jag ser i dina ögon att du vill. Som att vinna, men samtidigt förlora.